så kan jag försöka läsa upp lite skyltar här. Det här har jag en som heter en oskön dans som går ut över våra barns rätt utbildning. Där Isabelle och Lena Holmdahl, utbildningsdirektören, dansar. Och en väldigt viktig fråga är, vem är det som bestämmer egentligen? Vi ser ju att förvaltningen upprepade gånger tar nämndemännen eller ledamöterna i nämnden bakom ljuset. Men å andra sidan kanske man vill bli förd bakom ljuset, jag vet inte. Så att det är en sak. Vad ska vi läsa mer? Isabelle, vill du att våra barn ska bli hemmasittare igen? Rädda resursskolorna. Jag vet att vi är många här som har barn som är eller har varit hemmasittare. Och då kan jag bara berätta att då bedömningsgruppen ledd av Helene Mångqvist. Ni vet att om man då blir hemmasittare så behöver man inget tilläggsbelopp. Det är så det funkar. Så då avslår de. Eller ger tillfälligt bidrag några månader så att skolan ska få en chans att få tillbaka barnet till skolan. Annars så dras tilläggsbeloppet in. För de där pengarna behövs för inte. Så funkar det. Så görs bedömningarna. Vi kan också läsa mer här. Skolan först, men våra barn kommer sist. Och skolan först då, kan man fundera på var kommer det ifrån? Jo, det är ju så att det är Liberalernas skolpolitiska budskap. Skolan först. Men det gäller ju inte för alla barn. Det gäller ju för dem som inte har funktionshinder, som är normala. Så det skapar ju ett utanförskap som är allvarligt. Lova runt, hålla tungt. Ja, den tror jag vi alla känner här idag. Faktiskt. Barnets bästa. Enkelt. Sluta avslå tilläggsbelopp. Och då kan man fundera på de här bestämmelserna i skollagen om tilläggsbelopp. Vem tänker man sig då att det skulle handla om? Ja, det är ju barn som har inlärningssvårigheter, exempelvis. Som har sociala svårigheter, exempelvis. Det här står i propositionerna, det står i förarbetena. Vi fick en kammarrättsdom häromdagen som från 8 juni som säger en massa bra saker. De avslag som görs, jag har ju då i den JO-anmälan vi gjort, så har ju vi bland annat visat att elever som har en massa underkända betyg inte får tilläggsbelopp i direkt strid med propositionen och skollagen. Så det har vi ju anmält. Så det finns en hel del saker som när vi påpekar för utbildningsnämndens ledamöter och när vi påpekar för förvaltningen så blir det bara tystnad. Det blir ingen kommentar tillbaka. Resursskolan räddade livet på vår 10-åring. Nu är det ert att rädda resursskolan. Det är så sant. Isabelle, vill du att våra barn ska bli hängarna? Isabelle, alla barn ska nå sina drömmar. Alexander på Magelungen lever snart i en mardröm. Alla barn ska nå sina drömmar. Det är ett Facebook-inlägg av Isabelle för några veckor sedan. Det skorrar falskt. Väldigt falskt. Ja.